Okej. Först och främst vill jag bara tacka för 2000 prenumeranter. Lite sent kanske med tanke på att jag nästan har 2800 nu. Men det är härligt och det visar ju bara att vi är på rätt kurs mot världsherraväldet. Nej, men helt ärligt så vill jag säga tack. Ni har skrivit schyssta kommentarer och supportat mig helt överdrivet mycket, så tack som fan för det. Men nog om mig, nu tycker jag vi snackar lite om kungen istället. Olof släppte en intervju på sin egna kanal What Videos by Typher. Och läser vi kommentarerna under videon så har vi redan där ett bevis på att Olof ljuger. Han kan inte erkänna eller tala sanning en enda gång. Men i vilket fall så är det där små saker jämfört med vad jag kommer visa er i den här videon. Och jag kan ärligt säga att jag inte riktigt visste eller ens vet hur jag ska ta mig an den här videon. För det jag kommer visa er idag är saker från Olofs uppväxt som på riktigt verkar varit hemsk. Under tiden jag läser så tyckte jag nästan synd om Olof. Men i vilket fall så tycker jag framförallt att det förklarar och visar både att han konstant ljuger, men också om jag får leka hobbypsykolog i några sekunder, varför han ljuger. Jag kommer visa delar från Olof och Olofs pappas rättegångsmål, för nu har papperna från domen letat sig ut. Och helt ärligt så är jag inte alls bekväm med att visa vad Olofs farsa ska ha gjort mot sin son. Så vi får se hur mycket jag tar med när jag redigerar, men i vilket fall så kommer jag att länka domen i sin helhet i beskrivningen. Så för er som vill kan hitta den där, men jag varnar er som sagt, det är ingen rolig läsning alls. Men domen visar också att Olof ljuger eller överdriver i stort sett allt. För enligt Olof så var det ju ganska big news när han gick ut gymnasiet på 2 år istället för 3. Samtidigt som han hade flertalet miljoner. Och då blev det väldigt stora nyheter när folk började få nyss om. Speciellt Aftonbladet som skrev mig nästan varje vecka vid en tidpunkt. När de förstod att jag äger både Simpsons rättigheterna plus att jag är 17 år gammal och har miljoner kronor, liksom flertalet miljoner. Plus att jag går ut Kungsholmens gymnasium på 2 år istället för 3. Så det var ganska big news. Men vi vet redan att Olof aldrig haft någon inkomst i Sverige. Och nu tack vare domen vet vi också att Olofs låtsasföretag han hade i tonåren i själva verket gick med förlust. Så Olof kan försöka dra den lugnen hur många gånger han vill. Han kommer aldrig med några bevis för att han ska ha tjänat miljoner som tonåring. Det som däremot faktiskt finns är ju bevis på det totalt motsatta. Att han gick med förlust som tonåring och att han har skulder. Olof säger också i sin egna video att om han skulle ha stannat i Sverige så var planen att han skulle plugga på Handelshögskolan och även ta juridikexamen. Till att jag nu har kommit tillbaka är ganska stor. Och det har jag gjort utan att gå till Handelshögskolan som jag skulle ha gått på, eller ja, Stockholms universitet. För min tanke var att om jag stannade kvar i Sverige så skulle jag ta både Handels och Stockholms universitet juridik samtidigt. Så det var min tanke. Plus ha mina bolag. Men det finns bara ett problem. När Olof gjorde klart gymnasiet på 2 år istället för 3 så vart hans gymnasiebetyg uppenbarligen lidande. För enligt hans farsa så var betygen för dåliga för att ens komma in. Så han fick inte MVG allt, utan det är bara ännu en lugn. Så han var okej, men du kan börja tenta då. Och då tentade jag och fick MVG på alla kurserna. Jag var ju lite småkändis i Sverige. Jag hade bra förutsättningar, gått på bästa gymnasiet. Kunde enkelt gå över till Handelshögskolan, ha en säker framtid med liksom bankjobb eller whatever. Åh, pinsam. Så nu vet vi att han ljuger och beter sig two-faced angående hans uppväxt. Och han försöker dölja sina tillkortankommande inom hans företagande genom att säga att de drog in miljoners miljoner. Men nu vet jag också av egen erfarenhet att oavsett vilka bevis jag kommer med så finns det alltid nötter där ute som tror på Olof. Så jag tänkte att vi ska kolla hur det gick för Olofs pappas företag FDR AB, som är det företag där Olof körde sina små förlustfyllda företag genom. Och då kan vi se att de aldrig ens varit i närheten av att ha en nettoomsättning på 2 miljoner per år. Och nettoomsättning är inte resultatet. Och kollar vi på balansräkningen och resultatet så ser vi direkt att det finns inte ens på kartan att Olof skulle ha tjänat några stora pengar under den här tiden. Med tanke på att hans farsa också drog in pengar till det här företaget. Och om jag får gissa så drog hans farsa förmodligen in nästan alla pengar. Och det här företaget är ett företag som netto jämnt går runt för en person. Alltså för att förtydliga, det finns inga miljoner här, utan Olof ljuger återigen. Olof säger också att han tog Simpsons till Sverige. Men det stämmer inte det heller såklart. Det enda hans lilla företag Serieplaneten gjort är att ge ut en påkostad serietidningsvariant av Simpson möter Futurama som har översatts till svenska. Det är allt.
Det är inte så att Olofs lilla hobbyverksamhet satt och gav ut olika Simpsons-serietidningar varje vecka i flera år och att Olof på så vis har tjänat en massa pengar, utan hon gav ut ett Simpsons-seriealbum en gång. Och för andra så har vi nyss gått igenom hans företag och redan vet att det inte drogs in några stora pengar. Men det har ni ytterligare ett bevis på att Olof inte är speciellt pålitlig. Han gav också ut några andra jävla skitbiografier som inte verkar ha blivit speciellt stora. Olof vill också få det att framstå som att Escobar Inc. är ett stort företag med en jävla massa anställda och att det är ett förmöget och framgångsrikt bolag. Och då är det ju konstigt att om de nu drar in så mycket pengar att Roberto måste göra guidade turistturer för 300 kronor styck. Alla Pablos pengar och förmögenheter togs i beslag när han dog. Olof säger också att han har fått förfrågningar att sälja Pablos gamla Rolex för 5 miljoner från Mobbmuseet. Men mejlar man Mobbmuseet och frågar så säger de att Mr. Gustafsson ljuger. Men de vet också om Olofs trubbel med rättsväsendet. Ni som snackar så mycket om att Two-Faced hit och dit, hur många gånger får man ljuga innan man klassas som Two-Faced? Olof borde väl i vilket fall ha slagit den gränsen med hästlängder vid det här laget. Men nu tänkte jag att vi skulle gå in på den biten som jag är lite obekväm att prata om. För att prata om att Olof ljuger är inga problem alls. Men nu kommer vi prata om saker som är allvarligare, och det är alltså hur Olofs kukhuvud i farsa ska ha behandlat sin son. Och enligt alla parter, även Olofs pappa själv, så ska Olofs uppväxt ha varit väldigt sträng. Han ska till största del ha bott med sin pappa på grund av att hans mamma hade psykiska problem. Och ändå har Olof mage att göra narr av folk på grund av psykisk ohälsa. En granne ska i vilket fall ha hört flera bråk där det alltid var farsan som skrek. Hon hörde aldrig Olof höja rösten. Och pappan ska ha skrikit saker som att han är värdelös, försvinn härifrån, dra åt helvete. Och enligt Olof så ska han även ha sagt värre saker som ditt liv blir värdelös om du stannar hos mig, svartskalle, judesvin. Massa skit. Skön farsa. Olof säger också i förhör att han har fått stryk av sin farsa. Men Olofs pappa blir inte dömd för de här sakerna. Men tingsrätten skriver att de gör bedömningen att förhållanden hemma hos Olof och hans farsa har varit svåra. De skriver också att både Olof och pappan uppger att det varit Olofs företagande som har varit en stor anledning till bråken. Tingsrätten tycker att Olofs berättelse är trovärdig, men att det inte finns något bevis för den helt enkelt. Farsan dömdes däremot för vapenbrott, men här kommer en intressant detalj. Han fick inte fängelse, som Olof säger. Och polisen kom och de tog min farsa för vapenbrott. Det var en stor fight. Han satt inne i ungefär 60 dagar. Här i Sverige då. Han blev dömd. Satt inne för vapenbrott. I 60 dagar? Ja, runt 60 dagar. Det är inte så för mycket. Men... ja, han skulle ha blivit dömd för andra grejer. Utan han fick böter. Jag hade också tänkt ta upp att hans tidslinje var konstig och inte gick ihop i hans senaste video. Men jag tyckte inte jag lyckades få ihop det och presentera det på något bra sätt. Och läser man kommentarerna under där några redan har påpekat att tillsyn inte stämmer, så förklarar han det bara med att han ska bli kidnappad 2 gånger. Men i domen vi nyss tog del av så nämns bara att Olofs morsa ska ha fört bort honom 1 gång. Så att om jag ska få gissa så är det bara kungen som börjar få lite svårt att hålla ihop alla lögner i huvudet samtidigt. Det var också några som kommenterade min förra video och sa att jag hade använt Flashback som källa. Men det stämmer alltså inte. Jag hittade informationen på Flashback. Men alltså så här. Säg att vi är inne på Flashback och läser om något brott. Och i tråden så är det någon som länkar till polisen.se. Då är det ju polisen som är källan. Men man hittade informationen på Flashback. Så det är ju inte så att någon har gjort ett inlägg på Flashback utan några som helst källor. Och bara skriver att Olof är en mytoman och jag tar med det i mina videos. Utan det jag tog med, och det trodde jag man skulle förstå eftersom att jag hade bilder också, var att jag liksom hade hittat källorna från Flashback. Inte att jag, alltså det är inte Flashback som är källan i vilket fall, men det ligger väl förmodligen på mig. Och jag har helt enkelt inte varit tillräckligt tydlig i min förra video. Och eftersom att vi nu 100% vet att Olof ljuger om en jävla massa, så förändras ju automatiskt bevisbördan till Olof. Han har själv sett till att varenda ord som kommer ur hans mun kommer tas av 90% av befolkningen, kommer ta det med några rejäla nypor salt. Och det är helt enkelt hans egna fel. Alltså noll saker han säger i sin mun kommer jag någonsin tro på. För bevisen han visar oftast är ju inte ens bevis.
Och det som finns är ju bevis på det motsatta. Så min rekommendation till alla er där ute är helt ärligt att inte tro på ett enda ord som han säger. För jag tycker jag har visat ganska bra nu att han är super two-faced. Men i vilket fall, det var allt för den här videon. Jag tänkte också bara nämna att som ni såg i början av videon så har jag startat en Instagram. För jag tänker att det kommer vara det bästa sättet för er att skicka tips och info som ni tycker jag ska ha med i en kommande video. Så om ni sitter på något sånt eller bara vill följa mig i övrigt, så är det bara in på Instagram och följ där. Och har ni någon smaskig info, skicka dem i DM så kanske jag kan ta med dem i nästa video. Och ni kommer 100% få vara anonyma, alltså om ni vill, det får ni skriva i meddelandet. Så in och följ där så hörs vi snart igen i en ny video. Adjö.